Westerberg med den långa bollen och in med den mot mål, och här är det väl 3-1, jajamensan. Och är det Olsson som gör det? Inhopparen. Eller är det Alo som kommer registreras för det? Efter att Halmstad haft ett tryck runt straffområdet här. Och vi ser situationen igen. Inlägget här, det är Jesper Westerberg som skickar in en hög boll. Alo dyker upp. Och där är det väl så att det är Fredrik Olsson som stöter in den i mål. Och det är Halmstad som har en tvåmålsledning igen.